Stockholm 20-22 maj. Vi sänder på kortvåg från Sala på 6060 kHz i 49 metersbandet och på 3975 kHz i 75 metersbandet. Vi kan också höras i Stockholm på 88,6 MHz på FM-bandet och på internet. För mer information, gå till Radio Nord Revival på Facebook. This is a special event broadcast from Radio Nord Revival in connection with the Swedish DX Federation's 60-year jubilee in Stockholm. We can be heard on shortwave 6060 kHz and 3975 kHz from Sala, and in the Stockholm area on 88.6 MHz and on the internet. For more information, go to Radio Nord Revival on Facebook. OMD presenterar Bang Olufsens förnämliga kvalitetsradio, transistorradion Beolit. Alla våglängdsområden med alla tänkbara finesser som till exempel gramofon och extra högtalaruttag. Pris 398 kronor. Köp kvalitet. Köp OMD. Brutus man, like, here come the gladiators.